Hej och välkomna till Farming Simulator 17. Hello. Nu är klockan 5, nu är det dags att gå upp här. Mm. Att dags att börja jobba. Bara man ser när vi spelar in vilken vad klockan är. Men, ja. Precis bredvid. Men, 5 i spelet. Greger och Hjärt har kört igång här. Henry blir bättre. Hjärt kanske med G. Vi har ju sojabönor där. Vi har potatis på de här. Nej, vi har bara potatis på den. Sojabönor. Det är sojabönor på två, va? Ja, och det lilla tänkte att vi skulle göra hö på sen. För att vi måste ha det till våra grisar. Ja. Det är nästan slut. Har du kört två varv med den där nu, eller? Ja, det har jag. Sätt igång den här. Ja. Tänk att det var det felet förut liksom i livestreamen som vi inte fattade. Jag fattar ju inte varför han inte sovde för. Det var ju för att han hade kvar den där klipparen. Han trodde han skulle klippa. Snacka om stentröj. Men funkade den här bättre? Det gjorde den inte, va? Hur menar du? Nej, egentligen inte. När man hyr den, då tog han ju en lite för liten egentligen. Lite för lite egentligen än vad han skulle. Missar han den nu eller nej? Nej. Men han tar ju bra nu, men nästa när han ska åka tillbaka så tar han ju svindåligt. Nu tar han 3 rader nu eller? Ja. Ja, det gör han. Springer i kapp. Ja, det gör han. Eller? Jo, det gör han. Så han kommer ju fylla på asnapp nu. Mm. Då tar jag lastbilen och säljer potatis. Mm. Och sen så ska jag organisera lite bland våra fordon. Ja, det är lite huller om buller just nu känns det som. Var har vi våran lilla bil? Potatisen ska till bageriet fortfarande, eller? Oh. Shit, potatis. Eller maten hos grisen, alltså. Grisen, alltså. Det är inte... 3.38. 3.40. Nej. Det är så jävla trälig att hålla på med. Pacific Crane. Då åker vi dit. Var ligger det i? Det ligger ju nära våran... Yes. Score. Det kan jag säga här. Vi kan ta med den där vattnet och köra upp den dit. För att vi skulle börja fylla på vattnet i växthusen. Även fast vi inte har gödsel. Men det skulle vi kunna hämta också. Men man får väl lite pengar i alla fall, va? Kanske. Även fast man inte har gödsel, menar jag. Så kan det nog vara. Jag menar, man får ju... Allting som man odlar annars behöver man inte ha gödsel på, alltså. Måste inte, men du måste ju alltid ha nej, vatten. Nej, precis. Ja, bara att våra odling har dött, så att... Som sagt, som Anton sa i streamen, att vi kör ju över 100 km i timmen med den här flaket. Ja, nu håller jag på att köra ner Johan med all potatis. Nej! Undra om potatisarna är att man har 24 000 potatisar i. Kan det vara? Ja, eller om det är litersystem på den med ändå. Man kan ju inte räkna potatis, det måste vara kilo. Jag vet, nej, ja precis. Men annars är det ju liter i rande. Den här skulle jag upp där. Skit också. Förbannat. Jag backar upp. Vet du vart släpet står som man flyttar fordonen på, eller? Ja, hos grisarna. Korna. Grisarna. Oh. Kommer jag ens upp här, eller? Yes. Snyggt. Jag har lite pengar i alla fall. Ja, det här bandet står i vägen. Jättelite står i vägen. Snälla rara, kör nu traktor. Då kommer jag lämna den här vagnen så vi kan tömma i den. Och sen ska jag åka och hämta den där vagnen. Vad ska du hämta då? Jag ska ställa lillen i CB'en vid grisarna med skopan, tänkte jag. Ja. För den, vi kör ju inte skogsbruk just nu ändå. Nej, så. Precis. Nu kommer vi börja med nästa avsnitt bara för. Ja, men vi måste ju köra det snart igen. Mm. Men, och sen, julafton står ju hos korna. Ja, jag kan komma med ett litet släp till den så kan vi tömma gödslet som är där först.
Åh, herregud, nu är det panik. Du, skördetröskan är full också. Nu är det inte Ja, roligt. men då kan jag tömma den med Töm den här den och töm den då. silon sen. Nu blir det stressigt här. Det är roligt när det händer något. Ja, precis. För att vi skulle haft typ 3 stycken bättre traktorer till. Mm. Det är prio nu, traktor. Ja. Eller hur mycket potatis tar han i den där då? Han tar inte alls mycket. Oj, alltså. Han är halvfull. Han kör 2 här. Det är ju det. Han är ja, då får det vara potatis himmelig. I släpet. Ja, i stora är jag. Mm. Jag får koppla dollyn till den sen. Titt! Den som klagar på att vi hade dollyn kvar. Mm. Den är dollyn vet. Kanske jag kan göra när jag ändå har den här. Jag ställer den här vid si eller vid på fyllarna. Mm. Där, se om man kan koppla på dollyn på den här. Ja, det borde man, borde man kunna. Ja, ja. Annars får du ta bilen. Mm. Snackar vi inte om att vi hade en dolly med 2 hjul? Nej, jag vill ha det. Vi har den modden. Eller typ att den modden är bara laddad ner eller någonting. Ja. Men jag tycker det är snyggare med 2. Mm. Ja, jäklar vad svårt att backa med den här lilla. Ja, den sticker iväg väldigt lätt. Det är som vår brandkår med när vi har så lite motorspruta efter. Fy fan, fort de kommer. Åh, kom igen då. Jajamän. Kom igen då. Attach. Och sen koppla loss. Bra. Börja köra på vägarna bara. Köra med vad? Bara köra typ seriöst på vägarna. Ja, ja. Egentligen skulle du göra det. Yay! Oj, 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 nu håller jag på att köra ner Johan med all potatis. Nej! Istället för att köra ner för alla stup med fulla stup. Det tar ju sån tid. Det tar 3 gånger så lång tid när man fastnar istället. Ja, jo, jo. Så, nu ska vi se. För det, och jäklar vad mat det ligger hos grisarna. Ja, det kan jag tänka mig. Men det brukar bara vara vete. Så har jag den. Ska jag åka och hämta den där. Kommer du ihåg då på förra farming team när vi försökte lasta på en sån en liten grej på en släp? Ja. Det var... Oj, det tog... Nu tar jag den sämsta traktorn till lastbilsflaket. Mm. Ja, du behöll sojabönor där i. Ja, just det. Jag visste att det var något jag glömde. Nu får du åka och tömma det först. Ja då. Ja, nej, just det. Jag vill ju ha en liten plog. Bara för att plöja upp ett fält här uppe. Det skulle jag kunna göra. Bara hyra en. Mm. Den, eller nummer 16 menar jag, som vi... Men... Det går ju inte att plöja det. Det gör jag väl. Eller skulle du göra spåren igen? Ja. Fast man gör fyrkantigt istället för den här trekantiga mojängen. Mm, för nu är det bara gräs. Ja, precis. Mm. Kan man göra ett nytt fält var som helst, eller? Jag vet inte. Kanske. Kanske det, kanske. Det ser så mesigt ut med den här lilla traktorn. Och det står och släpp. Mm. Hörde du, ta upp den där så jag kan få den.
Vilket fält var det jag pratade om? Där vi får den var det 11. Ja. Det verkar ju ganska bra. Ja. 170 kostade det när det var tomt. Ja, just det. Det är ganska långt kvar. Ja. Så, då ska vi se. Undrar vad vi kopplar den där. Så. Jag trodde han skulle behöva stanna. Vi får ta det här lilla släpet till. Det är inget mer vi behöver ha med oss från. Nej. Från skogen, va? Nej. Skopan till den här vet jag inte fan vart den är. Nej, den kan vara där uppe. Alltså. Nej, den ligger ju vid affären. Ja, just det. Får jag åka förbi där först. Den här stubbsågen lägger jag vid. Ja, lägger den där uppe någonstans. Mm, vid de här andra grejerna som ligger här. Ja. Vad var den här tanken till? Var det bensin eller? Ja. Det var till den här som står där, vad heter den? Själva krossen. Jaha. Annars så började jag ju ta den och köra iväg med traktor och hela helvetet. Så där va, då är det i full fart här på gården tycker jag. Jag ska tömma den där. Kommer jag väl inte upp här, för den är för smal eller något. Nej då. Eller? Jag skämtar med mig, eller? Vad gör han nu då? Kommer inte upp. Nu sitter jag fast. Ja men va? Vad gör du? Han får putta med lastbilen. Så ja. Så, då ska jag förbi affären och plocka skopan. Oj. Nej! Jag klämmer mig mellan där. De här stod ju på vägen, trodde de stod på en liten återvändsgränd där. Vilken då? Den där tanken där. Ja. Jag trodde det fanns en liten perfekt gränd där att ställa mig. Ja, nej. Jag försöker inte tappa den här på vägen. Good luck. Nej. Är det den här stora skopan till den här lilla? Ja. Vet du, traktorn är inte så stor ut. Så här. Jävlar vilken stor skopa. Den är nästan lika stor som den. Ja. Det är så här man såg på märke. Så var det. Tänk på stora ICBs skopa till den där. Mm. Ja, varför köpte vi inte den där med larvfötter på istället? Mm. Mycket tuffare ju. Ja, men vi måste nästan ha. Alltså det är bra att ha en sån där liten. Till stubbarna bland annat. Ja, jag menar alltså den lilla ICB:n. Ja, ja precis. Ja, men vi kommer ju säkert köpa den och den andra av med. Ja. Finns bara en skopa till ICB, men då är det väl den. Jag får med vi hade en mindre. Ja, vi har en sån här log och fork till den där också. Mm, det vet jag. Mm. Vad gör potatisupplockaren? Hör ni nu? Potatisupplockaren. Är det där han klagar på? Ja. Och potatissårare. Fast det heter upplockare. Nej, sättare. Potatissättare.
Ser bra ut. Slappt jobb den där har du bara klippa topparna. Varför kan man inte spänna fast de här för med spännband? Ja, det skulle vara lite så här som man sätter i hjulen eller så sådär. Mm, någonting. Ja. Snygg effekt. All potatisgrej att få här inne. Så, sen när jag kör tillbaka den här då. Vad gör jag då? Det känns. Kolla vad som behövs göras. Ja, men vi skulle ju fylla på. Tog du stora JCB'n igen? Nej, den lilla. Ja, för vi skulle fylla på gödsel. Mm. Kan jag hämta den med då? Ja, men den är redan, alltså. Det står ett släp där nere i kossorna. Mm. Ja, du menar den som vi ska fylla på i? Ja, så då är det bara den stora JCB'n och... Nej. Den gröna är det, va? Fan, var den inte... Det stora röda har jag ju där nere. Vadå? Jaha, det där släpper menar du? Ja. Jag trodde du menade just sprid här alltså. Jaha, nej. Utan det var till att fylla på i växthusen. Men så här uppe i grisarna så kan vi fylla på med våra traktorskopor, de här små. Där nere går det lite fortare med den där. Skopan blev full. Ja. Majs var det. Vad har du där uppe då? Vad fyller på med? Är det lilla JCB? Ja. Ja. Kan inte låta den stå här, för de här slavar ju alltid så mycket. Eller hur? Ja. Två, 4250 hade man spilt. Det är bara att det tar sån tid att fylla på med... Sen, vet du det? Vete eller det som kommer efter... ja. Kolla att jag ska... Nej. Så. Men vad heter det? Behöver jag komma ner med släpp? Vet eller? Vilket släpp? Lastbilssläppet. Nej. Vi har ju stora JCB'n nere och sen så har vi en... Nere vid kossorna så har vi ju en traktor som står som ska fyllas med gödsel. Mm, ja, det finns ju en hjullastare med. Eller en traktor med... Ja, men hjullastaren, den stora hjullastaren är ju där nere också så att... Mm. Potatisplockaren var full, sa jag. Yes. Eller nästan. Då tar jag den lilla traktorn här. Blinkar och hörs. Hur mycket procent var han på? Mycket. Jag såg inte, jag såg bara att den blinkar. Ja. Och det går inte fort upp här i backen, men det går lite fortare än vad den kör alltså. Jaha, nu kör det till skan klar. Oj. Det är ju process med potatis alltså. Mm, eller hur? Jag vill gå och bena sådär. Jag vill bena sådär också.
Herre, varför sover inte du, unge? När du sitter och spelar det här. Nu kommer proffset på Farming Simulator. Jag jobbar på alla. Oj, så ska jag. Kan jag få göra det där? Jag får tömma. Okej. Och sen vill jag göra det där. Så. Att jag har gjort det där. Titta. Så, nu drar jag musen här neråt mot dig. Och sen drar du dig åt sidan. Kunde man ha släpp? Nej, man kunde inte ha släpp efter. Så, då var den vagnen full. Nu vill jag ta. Oh. Nu vill jag göra då. Jag gör det där då. Vet du, det här är så mycket knappar att trycka på. Jag tror det är lite svårt för dig. Vilken knapp? Sådär. Alla knappar. Massa knappar. Säg inte sådär, då blir det så här två händer på tangentbord och bara bam, bam. Oj, oj, tapp, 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 tapp. Ja. Vi försvurer sådär, ja. Var det? Ja, just det. Då var det ju annars hade det inte gått. Dup, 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 dup. Och han klipper där, och han klipper där. Aha! Är det sista, eller? Nej, det var inte. Mer. Har det bara gått 22 minuter på dygnet? Ja, jag såg det. Det går i real time. Ja. Ja, på tal om det så är det ju faktiskt då slut. Ja, men då ses vi sen. Vi ses i ett annat avsnitt. Nästa avsnitt. Ja. Hej då. Hej då.